Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figen. Men jag har Jinx. Hallå, hallå! Och det här är Build Battle Pro Mode som är något nytt. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Jag tror vi bygger singel till att börja med. Ska vi bygga singel? Ja, de har gjort massor där nu. Har du? Vad fan står det här då? Future... Future... har vi samma? Jag vill inte säga det där. Det här ska bli intressant. Vi kan ju börja med så här. Hur lång tid har vi? Vi har 10 minuter på oss att bygga också. Så pass? Ja. Ja. Då ska vi se. Vad har de sånt? Men vi måste väl ha samma sak egentligen? Samma tema? Ja, samma tema har vi. Det har, måste vi ha, va? Ja, ja. Så vi inte får mass med val. Hoppas de har terrakottablocken nu då. Nej. Terrakott. Det har de inte lagt in. Det var lite trattigt faktiskt. Oh. Så. Och sen vill vi ha... Jag har ingen aning vad jag ska. Så. Ja, ja. det här blir intressant. Oj då. Fan, det där var dumt. Dumt, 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 dumt. Vad ska vi ha då då? Jag vill så. jag gör det jag är bra på. Bam. Då? Bam. Tack. Jag är jätte... Jo, men här är terrakottablocken. Ja, men du fick inte använda typ de nya mönsterblocken till exempel. Nej, det får du inte. Det är sant. That's true. True. Mm. Det är väl lite synd faktiskt. Det är det. Fasen. Sånt. Har du någon idé i huvudet nu eller? Ja, då. Har inte jag. Så, tar vi bort dig. Så här då. Men vi hade 10 minuter på oss i alla fall, så ja, det är lugnt. Ja, det är ju jättelång tid. Faktiskt. Faktiskt. Så. Sen gör vi så här. Kan man inte göra så här? Jo. Nej. Nej, det gör vi så där förstås. Alltså, jag älskar ju Build Battle. Men ibland så står det helt still i huvudet på en. Och ibland så är man helt magisk. Så nu är det nog mer still i huvudet faktiskt. Eller så är jag magisk. Det är ju... Ska se. Det behöver inte mer. Så. Vad har du gjort under jul och nyår nu då? Du har ätit så mycket julmat så det är... jag spyr snart. Och nyårsmat och... Ja, men jag har faktiskt tagit ganska lugnt. Mm. Det är som är det. Alltså, som jag, nu har ju du 2 jobb så att säga. Ja. Jag känner ju som YouTuber-jobbet, där är man väldigt sällan ledig. Ja, men man är ju inte det. Och det... Jag har väl nästan spelat in... Mellandagarna spelar in varje kväll, tror jag. Mm. Men runt jul och runt nyår där, några dagar innan och dagar efter, då hade jag preppat innan. Uh-huh. Men man är ju ständigt i jobb, vilket är kul i sig. Jo, men det är också så här, man kollar statistik till exempel varje dag, jag kollar mejlen varje dag, och det är mycket sådana saker också som gör att man glömmer bort att ta det lite ledigt. Exakt. Du, det här är ju jättesvårt ju. Vänta. Vad har du själv gjort då? Jag har ju varit utomlands och sen så ätit för mycket. Det är väl egentligen en bra summering, tror jag. Hade du kul då? Ja, det hade jag. Det är så här väldigt välbehövligt. Få lite sol på min
arma kropp. Blev du solbränd någonting då? Ja, faktiskt. För en gångs skull. Det är inte ofta det händer. Blev du brun då? Eller blev du bara röd? Nej, nu blev jag faktiskt brun. Men jag tog det så här väldigt försiktigt. Och bara några timmar varje dag liksom. Ja. Och solskyddsfaktor på. Och så vidare och så vidare. Jag är snart klar med min dörr. Eller? Med din dörr? Ja. Mm. Du, jag har inte kommit så långt än. Alltså, vad är definitionen av futurism liksom? Ingen aning. Jag ser bara... Dels ser jag familjen Henderson, eller vad han hette när jag var liten. Och sen ser jag Bender och Futurama. Ja, du menar Jetsons, menar du va? Jetsons menar jag. Ja, Hendersons var väl Bigfoot-familjen. Ja, det var det ju. Den firade ju 30 år för bara för några växeln. Oj. I'm getting old. Oh, den är så bra den filmen. Eller? Serien. Den... Ja, men det är ingen bra... Alltså, det är en typisk 80-tals familjefilm egentligen. Mm. Mm-hmm. Men det här blir inte... Det får fasen bli så. Ska vi se. Fan, det är bara 3 minuter kvar. Helvetes. Nej! Ja, det är lugnt. Vi har 10 minuter på oss. Inga problem. Jag är inte ens klar ju. Sluta nu. Jag ser mer ut som en diner, tror jag. Mm. Mm-hmm. Nu blir det stress. Ja, fruktansvärt stress. Jag är jättestöd. Var du tvungen att säga det nu? Och där kom ju den med, så det... Ännu mer stress på den. Jag vet inte riktigt vad jag gör faktiskt. Men det, inte det, jag heller. Inte jag heller. Jag vet inte om det blev så jävla futuristiskt det här. Åh, jävla dret. Men, alltså, framtidsbyggnader är väldigt svårt att bygga i Minecraft. Det känns att vi inte har terrakottablocken. Ja, jag skulle vilja ha haft lite andra färger än vad jag hade faktiskt. 2 minuter kvar. Så. Jag har inte satt taket än heller ju. Ja, så här. Det blir ett väldigt smalt hus får jag här. Jag ser om vi kan styla till det lite på något sätt. Och hoppas att folk kollar från rätt håll. Det här kommer bli en sån här riktig burp. Superpoop överallt. Ja, det kommer vara riktigt jäkla superpoop på det. Jag måste... Nej! Jag måste hit med taket med. Vad fan ska vi lägga för tak? Den. Nej, varför kan vi inte använda den nu då? Ja, men det är vissa block är ju så här bara, nej. De har funnits i 100 år i Minecraft, men du får ändå inte sätta ut dem. Mm. Så. Jag hoppas att folk ser det där. Ser vi något sånt här kanske? Det går för dig. Sakta men säkert. Hur mycket har vi kvar? 1 minut! Nu är det inte stressigt. Det ser ut så inte alls. Det här. 1 minut kvar. Jag vet inte vad jag håller på med, Jinx. Varför låter det dubbelt här för mig? Det vet inte jag. Nu ska vi se. Vad är det som låter dubbelt? Ja, när jag placerar block så... Du-dut. Jaha, har du 2 Minecraft uppe? Ja, jag vet inte vad jag ska hitta på. Brandom. Kan jag sätta en sån där på då? Det kan jag. Så. Och så ska vi ha en
dörr. Vi tar den. Ser du som någon typ av konstig restaurang eller något? Då ska du se mitt. Oj. Oh, jag skäms över detta bygget. Jag skäms. Då ska vi se. Builder. Aha, de har det är bra. Så att man inte ser vem det är som byggt. Ja. Det är väldigt bra. Det här är ett futuristiskt hus, men jag gillar det inte alls faktiskt. Jag tyckte poop på den där. Gjorde du det? Det här är en jinx. Det här är jinx. Det är lite fina blommor och sånt ute i alla fall. Futurist, ja. Jag sätter en okej på den faktiskt. Jag ser att det är jinx. Det var det, va? Nej. Det var inte det, okej. Nej. Oj, det här var futuristiskt. Vad är det här för jävla glas? Ja, men det här med modern bygge. Jag vet inte om det är så futuristiskt. Nej. Nej, jag poppar den. Jag gillar den inte. Men vad är det för glas? Det är väl vanligt glas. Eller har jag satt på den nya texture packet kanske? Ja, det kanske då. Det här är ju bara ett hus. Väldigt snygg dörr. Den här dörren var snygg. Jag tänkte se hur de gjort den här dörren, men det är ju glas. Det här var skitsnygg. Ja. Jag håller med om dörren. Ja, det här var läckert. Det här var det bästa hittan. Det är en marsianbubbla ju. Ja, det är det ju. Den får okej, ja. Jäkla pluppar den där med dörrarna. Vad står det här? Geet. Okay. Geet. Den här är inte klart. Jag tror den förra vinner faktiskt. Vilken är din nu då? Ja, var det... Du snackar om dörren inne. Det är din ju. Nej. Jo, visst är det din. Inte. Nej, den här gillar inte jag. Poop. Den är inte färdig ju. 10 minutes and you build this. Nej, den här gillar jag inte. Ja, men det är, många är mycket, mycket bättre än min. Många är vi. Det här var inte så futuristiskt, va? Poop. Har din varit? Ja, säg inte. Yeah. Jäkligt snygg dörr innan, då. Och den här var läcker. Den ser jag god på. Episk. Du kan säga episk på den här. Ja, varför inte. Den här sätter jag god på. Många är det kvar nu då? Här var det hol. Nej, jag poppar den här. Det gör jag med. Mäau. Nej, det här att de har gjort så att namnen är... Ja, det är jättebra. Är skitbra. Ska vi se, jag kom fjärde plats. Jäklar var det något. Jag kom på 10:e plats. Vilken var din nu då? Den sista. Okej. Jag skäms, Piggen. Men vad händer nu då? Alltså, pro mode. Måste man... Är det samma sak igen nu då? Jag vet inte. Dragon tog jag. Dragon. Volcano eruption. Nu ska vi se. Det vill ha sån. Det vill ha sån. Det vill ha så. Och så behöver vi lava förstås. Och vi behöver dirt. Oj. Och lite stone. Så. Vart hade vi gubben där då? Tack, smask. Han är här, vann. Så börjar vi med något. Fint bygge här. Hyfsat runt, tänker jag.
Alla kommer bygga vulkan här nu. Ja, jo, jo. Men nu är det ju snyggast vulkan som vinner, så att säga. Ja, det är ju det. Så. Sen vill vi ha lite sånt här. Spammar in. Där. Så. Nu så. Det här är ju lite lättare än än ett hus, ja. Men, ja. Men man vill ändå göra liksom snyggt och unikt på något sätt. Det är det som kommer att bli det svåra. Vilken var din nu då? Det var den här som jag sa jag skulle rösta episk på. Vilken var det då? Det rödvita. Ah, den. Den som var lite modern? Ja. Ja, den var mer modern och futuristisk. Ja. Till. Det är så svårt att göra naturliga saker när man sitter och Du ser på tid med ju. Ja. Jag blir galen på sånt här. Det är synd att man kan placera ut mycket, mycket mer block. Ja, någon typ av tools som liksom filler och grejer. Spraya ut och grejer. Försöker hitta på något unikt nu, men det får man se hur det blir. Jag tror det kan bli bra. Hux. Jag tror det blir bra. Oklart. Nu har hälften av tiden gått. Nej! Snart. Men tiden, varför går tiden så fort för? Ja, det borde vara förbjudet. Fet förbjudet borde det vara. Jag har ju en idé i huvudet. Men jag vet inte om jag kan få den visualisera, alltså bli verklighet i Minecraft just nu. Det är bra. Nu ska vi se. Det är bra. Nej. Sen vill vi ha, nu ska vi se. Där articles och cloud tror jag vi kör. Så någonting så måste vi höja upp skiten. Nej. Jo, det måste vi. Sen så ska vi ha en fyra minuter. Är det?
Vad finns det mer för sån här? Skojsigt man kan använda. 5 minuter. Hur mycket var det? Oh, 4 bra. Jag vet inte om det där blir så mycket till vulkan. Alltså. Det. Så ja. Nej. Täppa till det först. Vad snackar de inne i? I chatten. Jag läser inte så mycket. 3 minuter. Det verkar som ska komma någonstans i Houston. Okej. Okay. De har problem. Mm. Houston, vi har problem. Igen. Så. Så. Det här tryckandet nu är real. Jag hinner inte med här nu. Vad är det? Det var roliga gubbar eller någonting vi ska bygga nu, va? Ja, exakt. vad heter det då? Anders... Stöd vid dem. Jag vet inte riktigt, Ujinx. Jag vet inte. Hur går det för dig? Nej. I don't know. Så, boom, där. Världens fulaste vulkan, varsågod. Där. Så. Något sånt här roligt vi kan göra. Oj, fel. Vad kan vi mer göra? 1 minut kvar. Bubbel. Du, det finns ju massor med såna här tools ju. Ja. Fill region, cut region. Jag har du. Ja. Jag tar dit något nu. Inte jag heller va. Jag vet inte riktigt om det där blir nog bra. Men. Man gör så gott man kan. Mycket kvar. 20 sekunder. Hinner vi detta? Oklart. Ja. Någon typ av vulkan blev det i alla fall. Okej. Okay. Oh. Nu ska vi se. Det här. Oh, de där var ju bra. Det är ju den här villager när de är. Oh, angry villager. Mm. Tänkte jag inte på dem för. Vad sätter du på den här då? Poop. På riktigt? Okej. Okay. Det var min. Den här tyckte jag var tråkig. Förut. Det är bara sten och lava liksom, och inte ens marken är ändrad här. Vad sa du? Det är bara sten och lava och marken är inte ens ändrad. Va? Är det din? Nej. Var din förra eller? Ja, min var den första. Okej, okay. Den var ju epic, episk. Nej, alltså blandningen mellan glas och... Den var okej, var den. Okej, då får den okej då. Ja.
kunde varit en episk. Well. Oh! Vad är... It's a... Det är pilar här ju. Poop. I poop it. Ja, jag med faktiskt. Det var faktiskt ingen vulkan här ju. Det är säkert ett jättefint koncept om man förstår det, men jag förstår det inte. Här är någon som har byggt i lera. Ja, här lavan. Den poopar. Just där när de inte ens ändrar mark liksom. Får man själv sämre betyg om man poopar? Jag tror du får lite sämre. Vad är det här? Oh, det är ju lavan som sprutar ut här ju. Ja, saknar det här var... den får en okej då. Den är originell, men det är väldigt lite berg. Ja. Och väldigt platt på toppen där. More like a funnel. Ja, just det. Ja, varför tar de regn och skit? Jag vet inte. Blixtar och skit också. Denna är ju vad jag tycker jag vet på. Ja, den hade varit bra om det inte hade varit för regn. Ja, den får väl okej då. Det är lätt en episk. Den här. Här är någon som har varit ambitiös och försökt göra pixelart. Man får titta uppifrån från jag. Ja, men poop. Ah, nu. Jag kollar från fel håll. Då får den okej. nej. Nej. Den här är poop. Där har de satt lavan ju. Ja. Lite lava överallt ju. Åh, snyggt med lava partiklarna där uppe. Ja, det var trevligt. Aj, nu börjar det rinna. Det här var ju bara kaos. Mm. Boop. I'm hiding in the... Ah. Nej. Boop. Ja, det var ju lite lava där nere ju. Ja, men det är inte, det är inte en eruption. Nej, det är en diamant längst ner i alla fall. Men det är själva utbrottet man skulle... Exakt, det är ett sånt erupting. Look, the white table. Vilket table? Nej, det är någon som håller på. Den här gillar jag. Gör du det? Ja. Den sätter jag en god på. Ja, men den gillar jag. Den var ju bäst hittills i alla fall. Ja, förutom min då förstås. Och min med. Vilken var din då? Ja, min har redan varit. Ja, den här vann. Jag kom på femte plats. Jag kom på nionde plats. Du gillar inte mitt regn i alla fall, det vet jag ju. Var det du som hade regnet? Ja, det gick ju inte att sätta på sån här oska och blixt och grejer utan regn, du. Ja, du! Vad? Hade man ändrat biomen där ju? Ja, det kan man göra. Det hade man ju kunnat göra ju. Ska vi se, hur får man rank i det där? Och det är väldigt oklart. Jag vet inte. Score, lifetime wins. Har du hoppat ut? Ja, jag hoppar ut. Du hoppar ut. Jag tänkte väl dags att tacka för oss. Ja. Sen vad det innebär att man kör promo, det är en intressant. Det är en helt annan femma. Ja. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna jättegärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Och glöm inte heller att kolla in Jings kanal. Så ses vi helt enkelt imorgon. I ett annat avsnitt. Ja, det är faktiskt. Hej hej! Hello! Hallå.